Pythagoras sats. Summan av kvadraterna på kateterna är lika med kvadraten på hypotenusan. Detta samband, det kallas för Pythagoras sats. Och det där fattar man inte så mycket av. Men katet, det är alltså de här sidorna som håller upp hypotenusan. Man kan också säga att hypotenusan är den sneda linjen. Kateterna kallas i formen för A och B. Och sen sa ju formen att summan av kvadraterna på kateterna. Det innebär att man räknar A i kvadrat och B i kvadrat. Och båda dessa två, A i kvadrat, summan, det vill säga plus, addition med b i kvadrat. Det är lika med hypotenusan i kvadrat, det vill säga c i kvadrat. Och då får vi en formel som säger a i kvadrat plus b i kvadrat är lika med c i kvadrat. Detta gäller dock bara om vinkeln här är 90 grader. Då och endast då fungerar Pythagoras sats. Då och endast då fungerar Pythagoras sats. Är inte denna 90 grader, då skiter det sig. Om vi då ska ta och räkna ut frågetecknet här, det vill säga hypotenusan, så vet vi alltså att ena katetern är 6, den andra katetern är 8. Då blir det alltså 6 i kvadrat plus 8 i kvadrat lika med c i kvadrat. Nu måste vi alltså kunna räkna ut det här c i kvadrat. 6 gånger 6 plus 8 gånger 8 lika med c i kvadrat. 36 plus 64 lika med c i kvadrat. 100 lika med c i kvadrat. Och sen får man helt sonika ta roten ur 100. Kan se. Så. Lycka till. Nu kan du jobba med sina 14 och 15. Tänk på de här grunderna. Gå tillbaka om det känns krångligt.